اوبا انترنت متذكر. ولا بخي تربية رجع والله يا بغور مروش والله فاكين بعد باش كان هنا برو جدال طيب يا خلاص كده دو Çorba şovunu şey. Nu det där var lite tatt. Vad fan är jätteonödigt. Det var kul som fan. Free fire. Det är någon där inne. Tillbaka där inne. Fuck a right in a pussy. You don't think I'll let up. Inte hjälpa dig. Oh my god! Nej! Oh my god! Team, alltså det är typ 5 downade Chorbas. Oh, jag har en hals i röven. I can't get caught up. Be on chin. Look at them people. Jag har en hals i röven. Det är över! Det är över, Marcus! Oh, det är fucking över! Det är sådana här uppe också. Marcus! Är det doppelganger time? Ja, gör det! Jag ber dig! Det är doppelganger time. Och jag fick en sjukt clean doppelganger play. Ah! Ah! Han är one! Så han dö. Ja. Vi måste cut off han. Jag är i spawn. Kolla vad snabb han är. Jaha, det där är inte ni. Jag trodde... Jag tog han, snipade sönder han. Såg du det där? Han är for real one shot. Ja. Gå till spawnen nu, deras spawn. Skynd... Han healar. Snyggt, du är så f... Vad skulle du göra med Marcus? Tack. Alltså, kan jag bara få sackan? Det var helt sjukt. Här, nu. Jag dödade han. Fucking hell. Jag klickade fel knapp. Vänta, kom igen, hjälp mig, Marcus, jag behöver det. Finished. Träffat. Oh fuck, fucking ap, fitta. Kan jag få gå in i den här? Jag är helt knullad. Mannen, jag är så, mannen. Min ability är så OP. Dog du? Ja. Vänta, suckade du? Om man försöker klätta ut. Vad
fan var det där? Fan vad konstig nummer. Jordan never did that move. Fuck you, fucking dude. Jag är inte en iranier. Du är inte en iranier. Nej, jag svär. Shimmy, drive. Fa-la-la-la. Wallbanger med helt och hållet. Utan att använda sin grej, han bara wallbanger. Imor. Ja, det är som inte kan runna ut på. Det kommer en show nu, låter som, för hans grej glitchar för mig. Ja, nu gör han inte det. Oh! Ace! Jag är en horunge. Skulle gått till Specsavers. Hjälp, provar då. Oh, bo. Du har kvar. Jävla byt. Nu gjorde lite mycket ljud, jao. Alltså, vad håller han på med, mannen? Jag får luta han! Alltså... Tack för XP'n för alla kills, man. Late. Sexuell play, alltså. Vad fan? Oh, jag trodde jag hörde dig springa. Det gjorde jag, men inte där jag trodde det. Vad fan var det där? Jag trodde jag hörde dig springa. Det gjorde jag, men inte där jag trodde det. Vad fan var det där? Näst, Felix! Ja, jag blir för alla i Johan.
Dormammu, I've come to bar you. Det kanske, ja, jag tror inte jag kan ha liv i bältens. Fråga! De är handmade. Om du hade vunnit ett liv i bältens hade... Varför sprängs du inte? Det har sprängs! Nej. Du la ju den verkligen där du skulle lägga. Ja, fast såg den förra gången, då kastade de på den där. Men Hampus! Försöker du döda mig? Ställ upp, ställ upp! Tack Hampus. Tack Hampus. Ag, fucking ag, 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 fuck. Men är du vegetarian? Du gjorde punka på mitt däck, Marcus. Helt skickad! Peep the fifth. And if you want to smoke them, pull up on the fifth. Ska vi göra? Jag trodde du skulle fortsätta köra. Helt skickad. Men det var därför jag var borta i 2 timmar, grabbar. Det tar så lång tid att komma i LVS. Det finns for real en debuff på hur snabbt det går att komma i LVS. Det går jävligt långt. My god. Vad är det jag har?